Christensen, Adam Eriksson, inlägget. Ja, den går faktiskt fram och det är 1-0. Rusicke är där och styr in den bollen fram till 1-0 Helsingborg. Och då får Henke Larsson jubla när helsingborgarna gör ledningsmålet fram till 1-0. Och det är Jurell Rusicke, den nya anfallaren från Halmstad bollklubb, som håller sig fram och slår in den här bollen. Det var ett väldigt fint förarbete här utav Christensen och Adam.